Jag vill se dalarna från ovan. Jag vill se bergen uppifrån. Men det är för mig en gåta att jag faktiskt känner så. Jag som alltid kunnat leva som jag uppnått, så vill jag vara en sån som han. Men jag står här mitt i livet, i Vintergatans yttre sfär, och tänker på det stora klivet och önskar att jag varit. Något mer som bestämmer.